Ja, då kör vi igång igen. Varmt välkomna tillbaka. Hoppas att ni har haft en god och trevlig lunch. Jag har det stora nöjet att få presentera Jenny Lund, kommunikationsstrateg och gruppchef för hållbarhetskommunikation på kommunikationsbyrån Prime. Det är en bransch som är väldigt omvärldsdriven och ni tar alltid utgångspunkt i omvärldsanalys när ni jobbar. Så det ska bli otroligt spännande att lyssna till dig och jag tror att vi kommer att samla upp mycket kunskap och goda tips på vägen. Du kommer att tala på tema från information till upplevelse. Kulturarvets potential att bidra till socialt hållbar utveckling. Varsågod! Tack så mycket, Evelina. Välkomna tillbaka från lunchen som sagt. Och tack för att jag har fått komma hit lite från en annan värld in i kulturarvets varma famn. Jättekul att vara här. Det ska bli spännande att få dela med mig av mitt perspektiv på hur kulturarvet kan bidra till en socialt hållbar utveckling. Jag kanske inte egentligen kommer ge er så jättemycket svar utan egentligen förse er med ett batteri av frågor som ni kan ställa er själva, jobba vidare med, ta med er tillbaka till era organisationer, verksamheter och verkligheter där ni verkar. Som en inledning på min dragning, bara för att återkoppla till temat för konferensen. Det här är någonting som har sagts flera gånger, senast av Kanadas premiärminister Justin Trudeau på World Economic Forum i Davos i januari. Att förändringstakten har aldrig varit så hög. Men det kommer aldrig bli långsammare än så här. Det är någon sorts allmänt erkänt faktum i alla delar av världen, i många olika sektorer, att förändringen går snabbare och snabbare på många olika plan och på många olika sätt. Det här är någonting som även min bransch, kommunikationsbranschen, är väldigt medveten om. Det påverkar oss, det påverkar inte minst våra uppdragsgivare som till stor del är företag. Vitt skilda sektorer när industrin ska ställa om till fossilfrihet, när digitaliseringen ändrar sättet vi jobbar på. Det påverkar företag, det påverkar oss. Lite mer om det sen. Och det är egentligen bara ett sätt att säga, ni ser citatet här kommer ju från början från någon sorts tolkning av Darwin, att det är inte de som är starkast eller mest intelligenta som överlever, utan det är de som är mest förändringsbenägna. Jag har attribuerat det här till en PR- och kommunikationschef på ett liksom, framtidsinriktat utbildningsföretag i min bransch. Det visar bara att det här är frågor som vi tänker väldigt mycket på, som ligger nära oss. Förändringen påverkar även oss. Världen förändras snabbt. Vi har varit inne på i tidigare inledningar också att den blir allt mer komplex. Digitaliseringen förändrar inte bara hur vi arbetar, hur vi producerar och konsumerar saker. Det påverkar hur vi relaterar till varandra, vårt sociala liv. Vi har stora migrationsutmaningar som påverkar inte minst kanske vår empatiska förmåga, våra samhällsstrukturer. Vi har parallellt med det en polarisering som vi ser där flera olika sanningar och olika berättelser om verkligheten existerar parallellt. Här har jag lämnat ut klimatförändringar och de mer miljömässiga förutsättningarna för vår överlevnad för att lite fokusera på det sociala. I den här komplexa världen så blir vårt jobb svårare och svårare. Vi möts av allt fler budskap. Det uppskattas att en genomsnittlig konsument idag möts av någonstans mellan 3 och 5 000 kommersiella budskap varje dag. Vårt spann, uppmärksamhetsspannet och liksom fönstret för att fånga någons uppmärksamhet idag är också väldigt, väldigt litet. Vi lägger ett par sekunder på
på ett inlägg på Facebook innan vi bestämmer om vi ska scrolla vidare eller klicka eller göra någonting annat. Någonstans mellan 1,7 och 2,5 sekunder beroende på om vi använder datorn eller mobilen. Så det blir väldigt utmanande i den här informationsmängden. Hur når vi fram med budskap? Hur blir vi relevanta? Det har någonstans blivit också en konstant sanning och verklighet som vi lever i, att vi inte hinner ta till oss information ens när den är direkt riktad till oss. 3 av 10 hinner inte läsa alla sina mejl en vanlig dag. Det är liksom ett normalt tillstånd vi lever i. Så vad betyder det här då? Jo, världen blir allt mer komplext. Jag skulle vilja hävda att efterfrågan på tydlighet är större än någonsin. Man kan ju se det som en yrkesskada, men när det handlar om kulturarvets potential och bidra till en socialt hållbar utveckling, så vill ju jag hävda att kommunikationen är alldeles central. Men vad är kommunikation? Det kommer jag gå in lite på i min dragning. Och kanske som en introduktion till det, några korta ord om vem jag är och vad jag gör till vardags. Jag huserar i ett kontor här borta vid Slussen med vacker utsikt över Slussenbygget. Jag leder som sagt vår grupp för hållbarhetskommunikation. Vi är ett 15-tal konsulter. Prime är en av de största kommunikationsbyråerna i Sverige idag. Vi har vårt arv som PR-byrå. Idag är det vi gör oändligt mer komplext. Det handlar väldigt mycket om komplex rådgivning till uppdragsgivare kring allt ifrån hur man integrerar affärsstrategi och hållbarhet till hur man kommunicerar sina budskap på bästa sätt. Som Evelina var inne på är det vi gör, och det tror jag till viss del har att göra med vårt arv av att alltid vara med i nyheternas centrum och där det händer. Vi är väldigt omvärldsdrivna. När jag fick frågan om att komma hit och prata om kulturarvets potential och bidra till socialt hållbar utveckling, så började jag såklart med att göra min hemläxa. Jag är ju inte här för att jag är expert på kulturarv. Det är ni. Jag kan den andra delen av ekvationen. Jag kan hållbar utveckling och jag kan kommunikation. Jag gick tillbaka och tittade på vad som hade sagts kring kulturarvets potential och bidra till socialt hållbar utveckling. Jag hittade några definitioner här i en skrift från Riksantikvarieämbetet från förra året. Att kulturarvets sociala betydelse måste bedömas utifrån vad den innebär för människors upplevelser av tillhörighet och delaktighet. Att den har potential att erbjuda arenor för diskussion i syfte att låta olika synsätt mötas och utmana varandra. Och det här kan jag hålla med om. Det är helt rätt. Men jag ser min uppgift idag som att kanske försöka konkretisera ännu mer vad social hållbarhet är och kan vara. Bredda synen på vad socialt hållbar utveckling är utifrån de ramverk som finns, utifrån en inblick i hur situationen ser ut i Sverige idag. Jag har några teser jag kommer dela med mig av kring hur kulturarvet kan bidra till det här. Det handlar både om vad vi gör. Jag tror att det finns ett antal ganska konkreta sätt där ni som arbetar med kulturarv kan bidra till att möta de mål som samhället har satt för hållbar utveckling. Men det handlar också om budskapen, vilka berättelser vi berättar. Vad säger vi? Hur hänger våra berättelser om kulturarvet ihop med de sociala utmaningar vi ser idag? Och vad betyder det? Så någonstans där kommer jag att prata om. Tanken är också att jag ska försöka öppna min verktygslåda och dela med mig av en extremt enkel modell som vi använder väldigt mycket när vi jobbar med just omvärldsdriven
strategiutveckling. När man säger att vi jobbar med kommunikation, då tänker man nog ofta på det som kommer i mitten här. Koncept, ja, budskapen, vad är det vi säger, hur får vi ut och själva aktiveringen i form av allt ifrån pressmeddelanden, sociala mediestrategier, annonser, evenemang, allt vad det kan vara. Mycket av vårt arbete och framförallt mitt arbete ligger i att identifiera vad vi ska bygga all den här kommunikationen på. Och då handlar det om att titta på, om vi tar och översätter den här modellen som i någon sorts allmän engelska sjuka ofta brukar kallas för content-context-modellen, eftersom det hänger väldigt snyggt ihop med content, kontext och koncept. Pratar vi svenska så handlar det om att analysera innehåll eller invärld, som jag hörde Evelina säga. Det är skönt att höra att det inte bara är jag och mina kollegor som svänger oss med det här hittepåordet, för det pratar vi ofta om, invärlden. Det handlar om att analysera omvärlden och framförallt om att hitta skärningspunkterna däremellan. Var kan vi hitta skärningspunkterna mellan det som är unikt i det vi vill berätta om och det som sker i omvärlden idag? På så sätt hittar vi budskap som engagerar, vi hittar koncept som engagerar, vi hittar aktiviteter som engagerar. Så den tänkte jag ha som utgångspunkt för min dragning idag. Om ni har träffat kommunikationskonsulter innan så vet ni att vi har en förbläs för geometriska modeller, så trianglar har en särskild plats i mitt hjärta. Den kommer återkomma på olika sätt. Jag tänkte bara ge ett exempel på hur det kan se ut i en lite mer kommersiell kontext när vi jobbar med den här modellen. Modellen är ju såklart oändligt mer komplex än så här. För att fylla de här trianglarna med innehåll så ägnar vi oss åt allt ifrån omvärldsanalys i form av data, forskning, expertintervjuer. Vi tittar på, när det gäller invärlden, kanske också på fokusgrupper, intervjuer, kvalitativa, kvantitativa metoder för att fylla de här med innehåll. Allt det här är grovt förenklat för att det ska bli hanterbart på den tiden vi har. Ett exempel som inte jag personligen kan ta cred för, men som mina kollegor har jobbat med, handlade om en snabbmatskedja som kom till oss. De ville stärka sin kommunikation kring vilka de var som arbetsgivare och vad de stod för på det området. Analysen mynnade botten där någonstans i, vi gick in och tittade i deras medarbetarenkäter, vilken feedback de fick, vad var det man uppskattade med att jobba där. Landade i att det var ett ställe där man fick ta mycket ansvar snabbt. Det fanns möjligheter att utvecklas. Det berodde inte på vad man hade för bakgrund, utan människor från olika sociala bakgrunder möttes och arbetade tillsammans under ganska stressiga förhållanden. I omvärlden befinner vi oss i en tid när vi lever ganska segregerat. Det finns få sammanhang där ungdomar från olika geografiska och socioekonomiska bakgrunder möts. Den allmänna värnplikten hade väl till viss del haft en sån roll, men hade vi den här tidpunkten ganska nyligen avskaffats. Resultatet av den här analysen, det som kom ut i form av kommunikation, blev en kampanj som vi kallade Gör donken. Istället för att göra lumpen så var det här var det man gjorde. In, kör hårt, du får snabbt ansvar, man jobbar stenhårt tillsammans och en tydlig roll för utveckling, men som också skapar sammanhållning i samhället, likt lumpens roll tidigare. Så kan det se ut. Men det var inte det här vi skulle prata om idag. Vi skulle ju titta på hur kulturarvet kan bidra till socialt hållbar utveckling. Jag har egentligen tre huvudteser eller teorier som ni gärna får utmana i frågestunden sen. Jag tror att det finns ett antal ganska konkreta sätt där ni genom ert arbete med att bevara och kommunicera kulturarvet kan lösa utmaningar och direkt bidra till
samhällets mål för hållbar utveckling. Det här har vi varit inne på, men att skapa förståelse för samtidens sociala utmaningar genom paralleller med dåtiden. Mina exempel jag har med mig sträcker sig inte så långt tillbaka som antiken, men jag tror det finns en väldig styrka här, framförallt i berättelserna, budskapen, hur vi berättar om kulturarvet. Det finns även en roll som delvis har rört tidigare också i att utmana normer och skapa diskussion. Det finns ju en väldig kraft i kulturarvet som kan användas både negativt och positivt. Så här får man ju självklart gå en ganska fin balansgång. Men det finns ändå någonting där som jag tycker är värt att beröra. Jag ska inte hålla mig så mycket i den här nedre triangeln om kulturarv, för det kan ni. Men jag var ändå tvungen att göra det någonstans för att ha det som en ingång i analysen här. Vad är det vi pratar om när vi pratar om kulturarv? Och för en extern betraktare som mig, det här är Riksantikvarieämbetets definition om ni inte själva har läst den. För en betraktare som mig som kommer utifrån och ska då tänka på kulturarvet och social hållbarhet. Ja, men vad är kulturarvet? Det är ju extremt brett. Det avser inte några utan alla materiella och immateriella uttryck för mänsklig påverkan. Här har vi ett spann som är enormt. Även i liksom kvantitet har vi ett enormt spann. Det handlar om 15 stycken världsarv. Vi har ett antal, om det var kulturreservat, nu har jag inte exakta siffrorna här. Vi har statliga byggnadsminnen, 264 stycken. Ett antal museer, riksintressen för kulturmiljövården, byggnadsminnen, skyddade kyrkor, kulturskyddade byggnader, fornlämningar, övriga kulturhistoriska lämningar och byggnader. Det här igen kommer från Riksantikvarieämbetets egna information, så jag har inte samlat ihop den här informationen själv. Men det här är väldigt mycket. Kulturarvet kan ju då också vara, det kan vara fysiskt, det kan vara immateriellt. Det kan finnas på landsbygden eller i stan. Det kan vara stort, det kan vara litet, det kan vara jättekänt eller helt okänt. Jättevanligt som en bykyrka som vi ser överallt på landsbygden, eller jätteovanligt och unikt som kyrkbyn i Luleå till exempel. Det kan vara ett världsarv eller en hembygdsstuga. Hur ska vi hitta de gemensamma punkterna mellan vad de här olika sakerna gör för socialt hållbar utveckling? Det är en utmaning. Det kan vara ett världsarv, det kan vara traditioner. Så mitt första medskick i form av en uppmaning eller fråga till er, det är väl kanske att inte prata så mycket om kulturarvets generella bidrag till socialt hållbar utveckling i obestämd form, utan vilket kulturarv? Vilket kulturarv är det ni jobbar nära, representerar, har ansvar för att bevara, kommunicera kring? Titta specifikt på invärlden, på ert kulturarv. Var befinner det sig rent geografiskt om det är en kulturmiljö? Vilken tidsepok i historien relaterar det till? Vad hände då? Vad finns det mer som kan vara intressant? Så titta på ett kulturarv istället för kulturarvet generellt. Då kommer analysen bli oändligt mycket lättare att göra. Framförallt när det kommer till de här mer praktiska bidragen till socialt hållbar utveckling. Och de tänkte jag gå in och titta lite på nu. Jag tror som sagt att det finns en tydlig potential att gå bortom de här mer nästan filosofiska aspekterna av kulturarv som handlar om gemenskap, identitet och så vidare. Det är ofta där konversationen hamnar när vi tänker social hållbarhet och kulturarv. Jag tror vi kan göra det här bredare, vi kan göra det mer konkret. 2030 är ett nyckelår som många tar sikte på, inklusive i kulturmiljöarbetet där det finns en vision till 2030 om att
ni får ursäkta om jag inte har formuleringen exakt rätt, men alla ska känna att de kan göra, oavsett bakgrund, göra anspråk på det kulturarv som har format Sverige. Någonting åt det hållet. Till 2030 har vi även de här målen. Hur många av er har koll på Agenda 2030 och de globala utvecklingsmålen? Bra, många. Vi får hoppas att jag inte repeterar bara sånt ni redan vet. Men de här antogs ju då 2015 av FN:s generalförsamling. Och har sedan dess blivit en ganska välanvänd och utnyttjad målbild för samhällets utveckling på en global skala. Men det har ju även brutits ner på lokal nivå. Målsättningarna är 17. Så det är 17 mål som ska uppnås till 2030. Det finns 169 delmål som då specificerar exakt vad som ingår under varje mål. Något som är imponerande med den här agendan är att den inte bara har antagits av stater. Den är inte bara relevant för offentliga aktörer. Utan det är en uppmaning till alla delar av samhället. Det är en uppmaning både till utvecklade och mindre utvecklade länder, oavsett var man befinner sig på den skalan. Det är en uppmaning till politiska ledare, det är en uppmaning till företag, det är en uppmaning till civilsamhället att tillsammans jobba mot gemensamma mål. De integrerar också väldigt väl en syn på hur social, ekonomisk och miljömässig utveckling hänger ihop. Idag ska vi fokusera på de sociala aspekterna, men det är svårt att dra hårda gränser däremellan. Social och ekonomisk utveckling hänger ju självklart ihop. Klimatförändringarna påverkar också sociala skeenden och så vidare. Det jag egentligen vill säga med de här, det är att det är en ganska bra utgångspunkt om vi vill grotta ner oss lite i vad socialt hållbar utveckling egentligen är. Jo, men vi har bestämt globalt att det är det här som är hållbar utveckling. Så då kan vi ju titta närmare på de sociala delarna av det. Här någonstans kan man tänka att de sociala målen finns. Vad är då ett socialt hållbart samhälle? Om vi ska titta på Agenda 2030 som utgångspunkt. Det är ett samhälle utan fattigdom, utan hunger. Där befolkningen lever i god hälsa och välbefinnande. Där det finns god utbildning för alla. Det är ett jämställt samhälle med anständiga arbetsvillkor. Det finns en hållbar industri. Ojämlikheten minskar. Vi bygger hållbara städer, hållbara samhällen. Och att de här samhällena också är fredliga och inkluderande. Det är en stor agenda. Det är ett stort jobb. Vissa av målen är mer relevanta på olika ställen i världen. I Sverige har vi en tendens att tänka att vi ligger så pass långt fram på ganska många områden att mycket av det här kanske inte egentligen gäller oss. Men det jag tänkte vi skulle göra var att titta lite närmare på, inte alla de här, men ganska många, för att titta på hur ser det ut i Sverige idag? Vad är det för konkreta utmaningar vi ser när det gäller social hållbarhet? Det ger oss en liten fingervisning om var kulturarvet kan vara relevant. Vad är det man har att svara upp emot om man vill bidra till socialt hållbar utveckling på ett ganska konkret sätt? Så vi tar dem i nummerordning. Fattigdom är någonting som inte är, i internationellt perspektiv är vi inte speciellt fattiga i Sverige. Men det betyder inte att vi inte har grupper som är mer utsatta ekonomiskt. Jag har lånat en hel del siffror här från Statistiska centralbyrån som har gjort en kartläggning över hur Sverige ligger till i relation till de delmål som är satta för de olika målen. Så där lyfter de till exempel att de som har låg disponibel inkomst i vårt samhälle idag, det är till stor del kvinnliga pensionärer och utrikesfödda, om man ska generalisera. Det är där de största grupperna finns som har det tufft ekonomiskt. Och ett litet medskick här kan ju vara: hur sänker man de ekonomiska trösklarna för att alla grupper ska kunna ta del av kulturarvet? Finns det saker som kostar idag? Kan man på något sätt involvera och göra det möjligt för
även de med lägre inkomst att spendera på kultur, att ta del av kulturarvet. Det finns en ganska tydlig frågeställning där för er att ta med. Jag ska passa på att påpeka det också, att jag har tagit min utgångspunkt i Agenda 2030 och målen. Inte bara utifrån de exakt definierade 169 delmålen, utan utifrån de liksom bredare frågeställningarna. Jag tycker att det här beskriver väl vad som är en socialt hållbar utveckling. Och det är ett bra sätt att rama in var gränsen går. Så inte allt det här relaterar exakt till de 169 delmålen i Agenda 2030. Men jag kommer lyfta några faktiskt som är speciellt intressanta. Vad det gäller god hälsa och välbefinnande. Där mår vi rätt bra i Sverige om man tittar på parametrarna i den officiella agendan som handlar om mödradödlighet, malaria, polio och sådana saker. Men vi har ganska betydande problem. Jag ser tre tydliga trender som påverkar befolkningens hälsa i ganska stor utsträckning idag. Vi har ganska mycket välfärdssjukdomar. Fetma, typ 2-diabetes och så vidare. Vi sitter still för mycket. Vi äter för dåligt. Många lider av psykisk ohälsa. De stressrelaterade sjukdomarna ökar enormt. Och många lider av ensamhet. Framförallt bland de äldre finns det många studier som visar att man är ganska ensam och det påverkar måendet. Kan leda till depression och så vidare. Så här finns ganska tydliga utmaningar. Där kan man fråga sig hur kulturarvet kan bidra. Kan man, om man har en kulturmiljö som man finns tillgänglig, kan man använda den på något sätt och göra den tillgänglig för att få folk att komma ut och röra på sig och vistas ute i rörelse? Kan man se kulturarvet som ett andningshål i en väldigt stressig miljö? Och kan man vara en mötespunkt som samlar dem som kanske riskerar att utsättas för ensamhet och annars vara ganska ensamma. Så det är lite den inkluderande tanken, men även ganska konkret. Kan man få folk att röra lite på sig när man är ute och tar del av kulturarvet? Då är det ganska bra. God utbildning för alla, mål nummer 4. Även här ligger vi rätt bra till vad det gäller formell tillgång till utbildning. Samtidigt vet vi att social bakgrund påverkar ganska mycket hur det går i skolan. Det finns en stor ojämlikhet i utbildningen man får och hur man tar den till sig. Siffror från Lärarförbundet visar att en av tre som börjar gymnasiet inte slutför det under 3 år. Så det finns en utmaning i att både säkerställa likvärdighet i utbildningen och att engagera och behålla folk i ganska grundläggande utbildning. Vilket ändå gymnasiet är idag. Här finns även faktiskt väldigt specifika mål som handlar om hur hållbar utveckling ska integreras i läroplaner. Senast 2030, det här är då ett av de här delmålen. Att senast 2030 ska det säkerställas att alla studerande får de kunskaper och färdigheter som behövs för att främja en hållbar utveckling. Bland annat genom utbildning för hållbar utveckling och hållbara livsstilar, mänskliga rättigheter, jämställdhet, främjande av en kultur av fred, icke-våld och globalt medborgarskap samt värdesättande av kulturell mångfald och kulturens bidrag till hållbar utveckling. Så utan att gå in i en diskussion om vad som är kultur och vad som är kulturarv, så pekar man ändå ut kulturens roll för hållbar utveckling här. Det finns ju också någonting att fråga sig i hur samverkar ni med ett utbildningsaktör i er närhet? Finns det lokala skolor, förskolor, universitet som ni kan ha ett närmare samarbete med? Kan ni göra er relevanta i den kontexten? Utifrån vad det kulturarv ni representerar, eller de kulturarv ni representerar, vad de står för. I vilka sammanhang är de intressanta? I vilka läromedel borde man läsa om det här? Och finns det någonting i ert kulturarv som
handlar om tidigare omställningar eller förståelser för miljöfrågor till exempel. Det finns ganska mycket man kan fundera på här, så fler frågor till er. Så tar vi oss vidare till mål 5. Som handlar om jämställdhet. Igen, vi ligger rätt bra till i Sverige internationellt sett. Vi har problem fortfarande med inte minst våld mot kvinnor, ojämn fördelning av obetalt arbete och inte minst en ojämn representation i näringslivet. Även om den senaste rapporten jag såg från Albright Foundation som analyserar detta årligen visar att vi faktiskt aldrig har haft så många kvinnliga vd:ar för svenska börsbolag som idag, så har fortfarande vart fjärde börsnoterat bolag inte en enda kvinna i ledningsgruppen. Så att vi har ändå en ganska lång bit kvar. Här är väl frågeställningen ganska självklar och enkel. Hur ser jämställdheten och representationen ut i era organisationer och era verksamheter? Det behöver inte vara svårare än så. Det här är liksom en standardfråga som, om jag jämför med den typen av genomlysningar och den typen av arbete som företag gör med hållbarhetsfrågor, social hållbarhet, Agenda 2030, så är ju jämställdheten i form av vilka som har ledande positioner, det här är ju en standardparameter som alla rapporterar på. Jobbar man i myndigheter utgår ifrån att ni har samma ramverk där. Tittar man på anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt, mål 8. Igen, det går rätt bra i Sverige. Vi har haft högkonjunktur. Vi har inte en jättestor arbetslöshet sett ur ett ekonomiskt perspektiv. Men vi har grupper som står längre från arbetsmarknaden än andra. Det kan vara ungdomar som behöver få sitt första jobb, få in en fot. Det finns en större arbetslöshet bland utrikesfödda. Och här kan man ju fråga sig vad ni gör för att underlätta för personer som står lite längre från arbetsmarknaden att kunna praktisera, att kunna komma in, att kunna få den erfarenhet som man kan ta med sig vidare ut i arbetslivet. Här handlar det också om i det stora globala ramverket om till exempel fackliga rättigheter och den typen av frågor. Där kan man också tycka att det inte är en jättestor fråga i Sverige idag, men jag kommer återkomma till det att där är vi också i en omställning. Vi tar det som självklart att vi har goda arbetsvillkor i Sverige. Vi har den svenska modellen. Den säkrar att vi får sjukpenning, pension, allt det här. Alla de här sociala skyddsnäten. Men en allt större del av den arbetande befolkningen jobbar utanför den kontexten. Kollektivavtal är inte självklara i alla branscher. Min inberäknad. Kommunikationsbranschen är väl notorisk för att inte ha kollektivavtal, till exempel. Vi har många som också jobbar på mer frilansbasis, korta påhugg. Hur påverkar det arbetsvillkoren? Det finns också ett väldigt specifikt delmål som kan vara relevant för er kontext. Som handlar mer om det ekonomiska egentligen bidraget, men jag ser det också som en social fråga att det senast 2030 ska finnas en politik och genomföras en politik för hållbar turism som skapar arbetstillfällen och främjar lokal kultur och lokala produkter. Man kan tänka att mycket av kulturarvet är en del av den lokala kulturen och en väldigt viktig hörnsten om man ska tänka hållbar turism. Så där har ni en roll att spela som direkt går in till ett delmål i agendan. Minskad ojämlikhet. Jag går igenom de här ganska snabbt. Vill man gå ner och titta i detalj på alla mål så finns det gott om information på nätet. Men tittar man på minskad ojämlikhet. Där handlar det till exempel om frågor som inkomstskillnader och diskriminering. Ni kanske inte kan göra så mycket åt inkomstskillnaderna i samhället. Men diskriminering och framförallt då den andra sidan av myntet som är lite mer positiv i form av inkludering. Där ligger ju mycket av den diskussionen som förs och har förts om kulturarvets roll för en socialt hållbar utveckling. Och där
har jag berört tidigare, det finns ju en enorm kraft i kulturarvet att inkludera eller att exkludera. Genom att definiera vem som har tillgång till, vems kulturarv det är och så vidare. Men det här är ju frågor som inte minst visionen till 2030 visar att där är ni redan, där jobbar ni redan, det här förstår ni. Så kulturarvets roll för inkludering och hur det ska hanteras, det ser jag att ni redan hanterar på ett väldigt bra sätt. Det som står rent konkret här, till exempel i ett delmål, är ju att vi till 2030 ska möjliggöra och verka för att alla människor, oavsett ålder, kön, funktionsnedsättning, ras, etnicitet, ursprung, religion eller ekonomisk och annan ställning blir inkluderade i det sociala, ekonomiska och politiska livet. Och där har ju som sagt i relation, inte minst till det sociala livet, har kulturarvet en viktig kraft. Men även på en väldigt mycket mer praktisk nivå, och det här är ju sånt som jag också förstår att det redan jobbas med ren fysisk inkludering. Hur tillgängliga gör vi kulturarven? Hur tillgängligt är det rent fysiskt för någon med någon form av funktionsnedsättning? Det är väldigt konkreta frågor som man kan ta tag i och försöka förbättra. Om vi tittar på delmål 11. Vi har inte jättemånga mål kvar, så jag hoppas att ni håller energinivån uppe här efter lunchen. Delmål 11 handlar om hållbara städer och samhällen. Där ser problematiken ganska olika ut, beroende på var man befinner sig i landet. Är vi i en av de större städerna har vi bostadsbrist. Det är ofta ganska segregerat. Är vi däremot ute på landsbygden kan avfolkning, brist på arbetstillfällen vara en ganska stor problematik. Så det här är väl egentligen gå tillbaka till frågan om ert specifika kulturarv. Hur ser det ut i ert lokalsamhälle? Vilka problem brottas man med där? Här finns faktiskt också mål med väldigt direkt bäring på kulturarvet. Det här är ett litet S i rockärmen. Vi ska stärka insatserna för att skydda och trygga världens kultur- och naturarv. Det står inskrivet som ett delmål under målsättning 11. Så bara genom att göra det ni gör, bevara och trygga kulturarvet, så bidrar ni redan till samhällets mål för hållbar utveckling. Så där kan ni klappa er på axeln och fortsätta göra det ni gör. Ett annat intressant delmål jag ville lyfta fram här var det som handlar om tillgång till offentliga platser. Det är ett uttalat mål att säkra, tillhandahålla universell tillgång till säkra, inkluderande och tillgängliga grönområden och offentliga platser. Och sen pekar man ut ett antal grupper som det här gäller då, specifikt, som väl ofta har svårare att i vissa sammanhang få tillgång till de här platserna. Så i vilken mån är era kulturarv offentligt tillgängliga? Kan de göras ännu mer tillgängliga? Vilken typ av, nu pratar vi ju lätt om kulturmiljö. Det är svårare att ha den här typen av konversationer kring det immateriella kulturarvet. Men jag tar det lite mer sen. Men just vad det gäller kulturmiljö kan man tänka kring ökad tillgänglighet som ett mål i sig. För att skapa mer hållbara samhällen på lokal nivå. Det sista målet, nu är vi snart i mål med den här delen. Mål 16 om fredliga, inkluderande samhällen. Där igen, Sverige ligger rätt bra till. Vi har ganska välfungerande samhällsinstitutioner. Vi styrs inte av maffian. Vi har inte jätteutbredd korruption. Vi har också länge i ett internationellt perspektiv sett karakteriserats av en väldigt stor tillit till varandra som medmänniskor och till våra institutioner. Det har varit ganska utmärkande för Sverige när man tittar på sådana studier som analyserar värderingar runt om i världen. Vi har en starkare tillit än på många andra ställen. Men det finns signaler kring att det här börjar förändras. Att man börjar känna lite mindre tillit till institutioner och man kanske har en bristande känsla av delaktighet. Så igen, det här kommer tillbaka till frågan kring inkludering och exkludering och kulturarvets kraft där.
Nu är vi färdiga med den här lite mer redovisande genomgången av målen. Jag hoppas att ni kanske åtminstone har sett någonting nytt som ni inte hade tänkt på i form av social hållbarhet. Några konkreta exempel på vad betyder det här då? Vad gör vi? Väldigt enkla utifrån min triangelmodell. Exempel på hur det här skulle kunna se ut. Om vi börjar i en problemformulering. Målet för hälsa och välbefinnande. Så här ser det ut att 44% av pojkarna och 22% av flickorna i dagens Sverige rör på sig så mycket som det rekommenderas. Man sitter still för mycket. Vad har kulturarvet med det här att göra? Jo, ni sitter ju på ganska mycket spännande miljöer som ofta är tillgängliga rent fysiskt, som man kan ta sig till, som man kan upptäcka. Det här, någon som kan gissa vad det här är för någonting? Ja, vi har den där borta. Jajamän, geocaching. Länge en ganska nischad aktivitet. Man behövde ha en GPS-sändare. En sorts skattjakt. Digital skattjakt. Först hade man GPS. Numera finns det en app som man lätt kan ladda ner och ge sig ut på skattjakt i verkligheten. Det här har börjat bli ganska populärt. Jag tittar på mina syskonbarn som är sådär i 10-årsåldern och deras kompisar. De ger sig hemskt gärna ut och upptäcker små skatter som har lämnats på olika ställen. Här kan det vara så att man antingen lämnar någon liten souvenir när man upptäcker en skatt eller man byter till sig någonting. Det kan finnas en liten loggbok för att visa att man har varit där. Men det här leder ju ut dem till miljöer som de kanske annars inte skulle tagit sig till. Det här är ingenting nytt och revolutionerande i form av tanke. Jag har sett exempel på att till exempel Norrköping, tror jag det var, gjorde någonting för några år sedan med just en digital skattjakt för att upptäcka kulturarvet i Norrköping. Så att det här används redan. Och det är ett ganska enkelt sätt att få ut barn och unga i rörelse och upptäcka saker rent fysiskt. Det nämndes ju tidigare just dataspelens förmåga att också få med en in i liksom antikens värld. Men vi kan också använda tekniken till att få ut folk i rörelse och ut till kulturarvet. Pokémon Go var ju ett annat sånt exempel. Där man snabbt såg att de som kanske innan satt inne och spelade dataspel tog sig ut på gator och torg och spelade rent fysiskt i fysiska miljöer. Och den här augmented reality-tekniken som Pokémon Go bygger på är ju inte någonting som har gått kulturvärlden obemärkt förbi. Jag vet att det finns många museer till exempel och kulturer runt om i världen som jobbar med tekniken. Jag tror att Akropolis till exempel har en app där man kan se hur de verkliga, så som byggnaderna såg ut en gång i tiden, byggs upp på ruinerna när man står där och upplever liksom hur det har sett ut genom historien. Så att det här digitaliseringens potential och någonstans engagera folk i kulturarvet, det är en helt annan historia. Det skulle vi kunna prata en till timme om. Men bara för att illustrera ett ganska enkelt sätt som man kan tänka kring vad kulturarvet kan göra. Få ut folk, få ut dem i rörelse. Där har ni gjort något för social hållbarhet. Vi har berört den här frågan tidigare idag. Det här är kanske ett ganska klassiskt sätt att tänka kring kulturarvet och social hållbarhet idag. Och jag tänkte bara lyfta ett konkret exempel som kommer från er egen värld som redan görs. Vi har stora flyktingströmmar, ganska bristande integration på sina håll och en kanske sämre känsla av att man är delaktig i samhället om man nyligen har kommit hit. Kulturarvet kan säga, för att det beror på vilket kulturarv vi pratar om, stå för platser och miljöer som har en väldigt stark koppling till platsidentitet. Vad betyder det här då i mötespunkten mellan samhällets utmaningar och de här platserna? Jo, det finns ju en potential att utnyttja den kraften i den nya platsidentiteten för att inkludera och skapa gemenskap kring det. Så det här igen hittade jag på Riksantikvarieämbetets hemsida, tror jag. Ung hembygdsambassadör, ett projekt som drivs inom Sveriges hembygdsförbund. Där
relativt nyanlända ungdomar och de som bott längre i Sverige tillsammans engagerar sig i lokala kulturarvet och jobbar tillsammans och på så sätt skapa gemenskap och delaktighet. Det är ganska enkelt egentligen, men ett väldigt konkret exempel på hur man kan jobba. Så det var egentligen den första delen. Jag sa att jag hade tre egentligen poänger kring hur kulturarvet kan bidra till socialt hållbar utveckling. Det här tänkte jag gå igenom ganska snabbt, för det tror jag att ni också är ganska välbekanta med. Så utöver de här mer konkreta bidragen till samhällets mål för hållbar utveckling så finns det ju som sagt en kraft i kulturarvet att utmana normer och skapa diskussion. Och kanske framförallt när man då närmar sig de mer filosofiska frågorna kring vad är kultur, när slutar någonting vara kultur och när blir det ett kulturarv? När behöver man ta en diskussion om vad som faktiskt inte längre borde vara vår nuvarande kultur utan borde förpassas till arvet? Nu kanske jag trampar helt i klaveret vad det gäller hur man får prata om kulturarv, men det får ni gärna poängtera i så fall. Jag tar med friheter som extern betraktare. Jag tänkte bara lyfta ett aktuellt exempel, också utifrån det mer immateriella kulturarvet som vi inte har berört så mycket än så länge. Det här kanske alla känner igen. De flesta av er har nog använt det. Bokstaveringsalfabetet som används av en lång rad myndigheter och arbetsgivare idag, polisen, försvarsmakten och så vidare. Men även alla som någon gång har behövt bokstavera sitt namn eller sin adress har väl behövt försöka klämma fram de här någonstans. Ibland rasslar fram något annat namn. Och här frågade sig Fredrika Bremerförbundet och Rättviseförmedlingen helt enkelt: hur länge ska det här som sattes 1891 fortsätta vara normen för hur vi bokstaverar? Det kan tänkas vara en liten fråga, men ändå. Jag tycker den illustrerar ganska väl vad som händer. Vi har normer för hur vi gör någonting. Normer för bokstavering, någonstans så här har vi alltid gjort, det är så här vi gör. Samtidigt har vi fortfarande i vårt samhälle idag bristande jämställdhet uttryckt till exempel i olika representation och synlighet i officiella sammanhang beroende på kön och bakgrund. Hade vi inte haft det i omvärlden, hade det här inte varit ett problem som vi kände igen, då hade nog inte det här fått så mycket uppmärksamhet. Men i och med att vi känner igen att det är nog lite så här idag, då blir det här en intressant diskussion. Då blir det nya bokstaveringsalfabetet som man föreslog kanske inte någonting som anammas från dag ett. Jag har svårt att se att polisen går över till det här imorgon. Men det skapade mycket diskussion. Det bröt igenom bruset utifrån en omvärldsrelevans. Och det var ett sätt att utmana normer som kanske stod i vägen för någon sorts definition av social hållbarhet idag. Och det är väl viktigt att tänka på när man pratar om kulturarvet som en någonstans utmanare av normer, att vad är det för normer vi vill utmana? Och då handlar det kanske om att se då vilka normer står i vägen för socialt hållbar utveckling idag. Vad har vi för normer som fortfarande styr oss, som påverkar allt ifrån jämställdhet, delaktighet och annat? Och hur kan vi utmana dem genom att titta på vad som är kulturarv, vad som borde vara kulturarv? Jag tar mig snabbt vidare till den tredje poängen, som handlar om vilken typ av berättelser vi berättar och kulturarvets potential att genom paralleller med dåtiden och att lyfta fram dem i budskap och berättelser skapa en större förståelse för vår samtid och de sociala skeenden vi ser idag. Jag har berört det här lite tidigare, att vi genomgår stora förändringar, stora omställningar. Vi brukar prata om den fjärde industriella revolutionen, väldigt populärt begrepp om digitalisering, automatisering, robotisering, allt ifrån nanoteknik till artificial intelligence och så vidare. Men vad betyder det här? Hur påverkar det de sociala skeenden i vår värld idag? Och hur kan vi använda eller genom kulturarvet få en större förståelse och hitta en större trygghet i dagens förändringar? World Economic Forum
säger att 65% av de barn som börjar skolan idag kommer att arbeta i yrken som ännu inte existerar. Det är ganska mycket. Hur hanterar vi den typen av osäkerhet? Rent filosofiskt, rent känslomässigt, men även i utbildningar och annat. Så här kanske dagens fabriker ser ut. Dagens fabriker, dagens gruvor där man bryter bitcoin. Det är datacenter. Vad betyder det här? Och hur hanterar vi det? Där kan man titta tillbaka i historien på första, andra och tredje industriella revolutionen. Vad hände då? Vad gjorde det med människorna som kanske började på landsbygden och sedan hamnade här? Visste de att det var det här som väntade i deras framtid? Och hur hanterade vi de omställningarna? På samma sätt finns det, som jag nämnde, en stor omställning i hur vi ser på arbete och hur vi arbetar. McKinsey uppskattar att 28% av den arbetsföra befolkningen jobbar i det man kallar gig-ekonomin. Man tar korta påhugg, kör ut mat, hämtar någons grovsopor. Man kanske jobbar som frilansare, frivilligt eller ofrivilligt. Vad gör det här med vår sociala trygghet? Hur hanterar vi det här och hur ser vägen framåt ut för att kanske skapa en större trygghet i den typen av ekonomi? Här kan vi också titta tillbaka. Vi har haft hamnsjåare förr. Man har jobbat med korta påhugg. Det här har varit någonting som var en ganska stor del av vår arbetskraft, men som i takt med tiden formaliserades allt mer. Och i alla de här aspekterna vad det gäller industrin och arbetets omvandling har ju de industrihistoriska kulturarven enormt spännande berättelser kring hur har vi hanterat det här förr? Hur gick det? Inte så mycket för att lära av historien, utan kanske för att snarare förstå att, som Evelina var inne på, vår tid är inte så unik som vi tror. Ja, vi står inför stora förändringar, men samhället förändras konstant. Det här som händer nu är unikt, ja, men inte jätteunikt. Så det var ett enkelt exempel. Det andra vet jag knappt om vi behöver beröra. Jag ska nog ta mig mot min summering för att hålla tiden. Men vi kan titta på samma exempel här. Vi har pratat om flyktingkris. Det finns en stark berättelse att koppla till när båtarna gick åt andra hållet över Atlanten. Och vi har även sett tidigare invandringsvågor som har kommit hit med arbetskraftinvandring. Hur hanterades det? Hur jobbade man med integration på arbetsplatsen då? Vad finns det för gemensamma beröringspunkter mellan indiska IT-tekniker idag, som är en stor del av den arbetskraftinvandring vi har, och de kanske sydeuropeiska gästarbetare som byggde upp vår industri? Vad finns det för paralleller där? Här finns ju också enormt spännande berättelser och paralleller att växla ut, som kan skapa engagemang, förståelse, empati. Jag tänkte summera egentligen genom att skicka med er de här tydliga frågorna jag pratade om. Fråga er, det står inte med här, men fråga er först om er invärld. Vad är mitt kulturarv eller mina kulturarv? Vad står de för? Vad är unikt? Vad kan vi få fram? Vad vill vi få fram? Och titta sen på vilka utmaningar i samhället ni kan bidra till att lösa. Hur kan ni ganska konkret bidra till samhällets mål? Och när det gäller att skapa era berättelser, era budskap, era historier som ska engagera, leta efter parallellerna mellan vad som händer idag och vad ert kulturarv står för. Och fundera också på, finns det någonting, någon diskussion, någon norm, någonting ni vill utmana? Såklart med den fingertoppskänsla som jag utgår från att ni alla har i den typen av diskussioner. Avslutningsvis vill jag dela med mig av en liten personlig reflektion. Jag dök in i de här frågorna lite från en annan värld. Kommer man utifrån så finns det nog en bild över att kulturarvet står för någonting konstant, en gemensam fast punkt som inte förändras, och att där finns det någon sorts trygghet att hämta. Min slutsats som jag bär med mig efter idag
är att det här är helt och hållet fel. Det handlar ju snarare om att kulturarvet kan visa att förändring är en konstant i mänsklighetens utveckling, i vår utveckling idag, och att tryggheten ligger i kulturarvet som bevis för att allt förändras. Och det brukar gå bra. Men det tackar jag för mig. Tack. Tack så jättemycket, Jenny, för det fina och engagerade förtydligandet om vad det innebär att jobba med social hållbarhet. Vi ska fortsätta det här samtalet nu tillsammans med Lars Amreus och Jörgen Peter, som jag välkomnar upp på scenen. Ja, var trivs du bäst? Den där. Härligt. Då har vi alltså nu med oss på scenen också vår riksantikvarie Lars Amreus, som ni har bekant er med tidigare idag. Och så har vi här även Jörgen Peters från Halland. Välkommen. Tack så mycket. Du är länsråd i Halland. Och du är dessutom kontaktlänsråd för kulturmiljöfrågor. Kan du tänka? Ja, ja, det är jag. Ja. Och så får jag lust att säga att du kan inte bara Halland och Sverige. Du har erfarenhet av att bo i andra kulturer också. Som i, du har bott i Syrien och du har bott i Kongo. Just det, jag har en militär bakgrund och då har jag arbetat för FN i de konfliktområdena. Ja. Mm. Mm. Så det kanske betyder att du har lite andra ingångar på frågor som rör social hållbarhet än vad vi har just i vårt närsamhälle här. Jag tänkte börja och fråga dig, Lars, efter att ha lyssnat på vad jag tyckte var en dragning som avmystifierade frågan om social hållbarhet och gjorde det väldigt tydligt och påtagligt för oss hur vi kan jobba i konkreta termer. Tack. Vad tar du framförallt med dig från det som Jenny har sagt nu? Jag tar med mig väldigt mycket, men framförallt tar jag nog med mig den här insikten utav att det vi tillsammans i kulturarvsinstitutionerna faktiskt gör redan idag betyder så väldigt mycket för social hållbarhet. Jag tror inte vi ska tappa bort det. Vi kan alltid göra mer. Det är jättevärdefullt, tycker jag, med genomgången kring målen, och det sätter igång en massa tankar. Ja, men hur kan vi på olika sätt bidra? Hur kan vi skruva vår verksamhet så vi når längre? Men alltså, jag tänker på att alla de möten som skapas på olika sätt med utgångspunkt i kulturarv i museer och kulturmiljö är ju fantastiskt. Jag tänker inte minst museerna. Det här, jag kan uppleva ibland att vi har ett problem att umgås över generationsgränserna i det här landet. Det blir liksom mer och mer segregerat och polariserat. Ungarna sitter och spelar dataspel och föräldrar gör något annat. Eller så åker man till Bengans lekland och då har ungarna jättekul och åker rutschkana och käkar varmkorv och föräldrar sitter och fikar, va? Men förra veckan var jag på Historiska museet och käkade lunch. Och förra veckan är ju som alla här vet höstlovsveckan. Det var fullt med vuxna. Och då talar jag föräldrar och morföräldrar med sina barn. Och jag har ju en känsla av att alla får ut någonting av ett sånt besök. Alla, det är liksom inte bara för barnen, inte bara för de vuxna. Utan det är ett sätt att umgås. Och bara en sån sak tror jag inte vi ska underskatta bidraget av och behovet kring i vår tid. Fantastiskt, eller hur? Och jag tänker nog ställa samma fråga till dig, Jörgen. Jag förstår. Vad tar du framförallt med dig från vad Jenny har sagt? Jag har en hel mindmap här som jag har fyllt. Men jag tycker att Jenny, du prickar rätt, tycker jag, i de globala målen. Att vi lyfter ner de här 17 globala målen i både det nationella arbetet och också i det som jag då företräder tillsammans med många av mina kollegor som sitter i rummet, det regionala perspektivet där vi på länsstyrelsen arbetar ganska nära på något sätt medborgare och företag och verksamheten och kan då också bidra till de här nationella målen. Jag tycker de är jätteviktiga. Där har vi en roll, så du är egentligen lite väl, du är till och med anställd av länsstyrelsen nu, tycker jag, när du har bidragit till att sprida det budskapet, för det är vårt mål, det är faktiskt vårt uppdrag också för regeringen. Jag tänker det stanna först där då. Mm.
Hur bra är kulturarvssektorn på att kommunicera sin potential med att bidra till frågor som rör social hållbarhet, Lars? Alltså ställer man frågan så på ett övergripande teoretiskt plan, då tror jag inte att vi är jättebra att göra det. Men går man ner på det här mer praktiska verksamhetsnära planet, så tror jag att det blir ganska uppenbart för väldigt många vilken betydelse och institutionerna faktiskt har och vad man faktiskt gör. Så att det beror nog lite grann på hur man ser det. Jag var i Almedalen i somras, var med på ett seminarium där en person sa någonting, tyckte jag, väldigt klokt. Han sa så här, ungefär så här, att ja, om man skriver om kulturarv i tidningen hemma vid i Sandviken, tror jag det var, då blir det inte jättemycket uppmärksamhet. Men om man faktiskt skriver om vad som görs, om hembygds eller om Arbetslivsmuseet som har rustat upp ett gammalt lok, eller om hembygdsföreningen som har haft någon aktivitet eller något sånt där, då blir det väldigt mycket klick och väldigt mycket läs, och då engagerar det. Så att det finns liksom en metanivå som kanske mera berör oss här, och sen finns det en mera konkret nivå som handlar om att kommunicera gentemot en bredare allmänhet. Att vi talar om lite olika nivåer här. Jag ser att du nickar också lite grann igen. Ja, men det. Vill du kommentera på det? Nej, jag håller med om mycket av det ni säger, Lars och Jörgen, och jag tänker att mycket handlar ju om, och man kan prata om målsättningar i all ära. Det kan tänkas ganska fyrkantigt att försöka koka ner saker till målsättningar. Jag håller helt med om din poäng om museer till exempel som mötesplatser. Till exempel för mig med mina barn är det ett utmärkt sätt att umgås på ett sätt som ger någonting för alla parter. Det är mötesplatser. Det jag kanske vill skicka med där, det är ju att de här egenskaperna som du säger, ni gör redan mycket och potentialen finns där. Men ser det väldigt konkret, det sker kanske inte av sig självt. Ska ni sätta i er verksamhetsplanering en konkret målsättning för hur många aktiviteter ni ska genomföra som kan vara mötesplats över generationer till exempel? Det går att konkretisera det här ganska mycket. Och jag tror att det är det steget man måste ta för att ta ner frågan om social hållbarhet från någonting ganska fluffigt och allmänt till någonting väldigt som man kan agera på, helt enkelt. Just det. Lars, vad ville du säga? Ja, men vi är inne på samma spår, tänker jag. Men samtidigt som vi gör det konkret och begripligt för en bred allmänhet, så tror jag också behöver vässa vår förmåga att föra den här diskussionen på det lite mer övergripande planet gentemot politiken till exempel, och ett bredare sammanhang. Jag tänker att om vi ska dela lika på vår framtid i det här landet, oavsett vilka vi är och vart vi kommer ifrån, då behöver vi nog börja med att dela lika på historien också. Det är en sån insikt jag tror vi behöver jobba mer med. Jag blev väldigt inspirerad av att höra Ida här tidigare idag. Jag tycker begrepp som kunskap och bildning och upplevelser, alltså där lägger man någon sorts grund för hur de här frågorna faktiskt kan landa längre fram i samhället. Och det är också begrepp som går igen i regeringens kulturarvsproposition, väldigt mycket kunskap, bildning och upplevelser. Så att det finns någonting här som jag tror att vi kan bygga vidare på, även på det här lite större planet. Därför att jag tror att kulturarvet har en, genom att möta det förflutna på olika sätt i olika sammanhang, så tror jag vi kan öva upp vår förmåga att möta det oväntade och det kanske lite främmande i vår tid. Och det tror jag är en väldigt viktig egenskap i tider utan snabba förändringar och stark rörelse. Just det, tack. Jörgen? Ja, jag skulle vilja reflektera lite över, jag tror att just att arbeta, alltså så får de här nationella kulturmiljömålen och de målen vi har nationellt inom hela den här agendan också, det kan vi inte göra liksom i stuprör, utan det är ett tvärsektoriellt arbete, det är tvärsektoriellt på ledden, det måste ske på alla nivåer och det måste ske samtidigt. Och konkret ner på en region och tillsammans med kommunerna, så finns det två olika processer som jag vill ändå lyfta fram där de här frågorna kan inkluderas mycket bättre och vara med. Det ena är de regionala utvecklingsstrategierna, att de här perspektiven är med hela tiden. Och det andra är i kommunernas arbete med översiktsplaner. De har väldigt stor betydelse för samhällsutvecklingen, och de här perspektiven ska med i de två processerna, tycker jag. Det är bra att du påpekar det, för det är verkligen platser att påverka. Vad tar du tillbaka med dig till Halland nu efter det här samtalet? Vad tänker du att ni ska kommunicera ännu bättre och tydligare?
Ja, jag tänker vi får fortsätta med agendan som en målsättning. Jag tycker den ska in mer i både faktiskt politiken, regionalt och lokalt så att säga. Det kommer jag driva vidare och då ska de här perspektiven med där in. Härligt. Jenny, du har ju poängterat att det kan vara svårt att prata om kulturarvet i helhet och att ska man kommunicera så kan det vara bättre att tala om ett kulturarv och sedan ett annat kulturarv. Men jag tänkte ändå passa på att fråga, för du har ju läst 2030-versionen för kulturmiljöarbetet innan du kom hit. Hur kommunicerar kulturarvsområdet ut den på ett smart sätt skulle du säga om du vill ge oss lite råd? Oj, det var en stor fråga att svara på lite snabbt så här. Det handlar väl om att göra en väldigt klassisk... Det handlar om att göra ett klassiskt strategiarbete. Först identifiera vilka är det ni vill nå ut till. Vilka är era målgrupper? Där grundar vi alla kommunikationsstrategier i också. Oavsett hur omvärldsdrivna vi är. Vem vill vi ska ta till sig det här budskapet? Vad vill vi att de ska förstå? Sen gäller det att förstå vad de målgrupperna i sin tur befinner sig rent fysiskt, rent i hur de tar till sig kommunikation. Vilka kanaler använder de? Det beror ganska mycket på om man vill nå yngre eller äldre, så skiljer sig mönster för mediekonsumtion ganska rejält. Göra den grundläggande analysen kring målgrupper. Vilka ni vill veta vad ni vill med det? Och där tror jag att ni har säkert ganska tydliga målsättningar att utgå ifrån. Så slutsatsen måste ju någonstans grunda sig i den analysen som jag inte sitter på idag. Mm, tack. Det var ändå tydliga riktlinjer för hur det arbetet kan gå till. Innan vi släpper in ett par publikfrågor så tänkte jag fråga, har du någon sista reflektion här, Lars, som du vill bjuda på? Nej, jag tycker mycket, mycket viktigt att komma fram. Det känns ju ändå någonstans som vi bryter lite ny mark här, va? Genom att lyfta just den här sociala hållbarheten på det här sättet och som en följd av agendarbetet där vi såg att men det här är viktigt och angeläget i vår tid att börja prata om de här frågorna. Jag är ju verksam lite internationellt också. Jag ser ingen riktig motsvarighet internationellt, men jag märker ett väldigt stort intresse för oss och det här arbetet i Sverige. Vi pekas ibland ut som det här landet, det mest så extrema landet i världen på olika sätt. Och det kanske gäller även lite grann vårt sätt att närma oss de här frågorna då. Men det blir spännande att se hur vi tar det här vidare då. En spännande framtid går vi till mötes. Jag tänkte höra med Nadja om vi har publikfrågor som du vill bjuda på. Självklart. Vi sitter och lyssnar och skriver samtidigt även denna gång. Och Jenny har fått en fråga från en i publiken som jag tror lite inspirerad av Ida tidigare och som med kunskap ifrån i Jenny skulle vilja veta så här. Lite självkritiskt tittar vi på oss själva då. Och frågan lyder, Riksantikvarieämbetets definition av kulturarv är inte tillräckligt anpassad till vanliga medborgare. Kan du komma på en mer tilltalande definition, Jenny? Igen, en ganska stor fråga att lösa på en relativt kort tid. Det är just sånt här som vi ofta gör. Vi tar ofta ganska komplexa beskrivningar av något och omformulerar till någonting som är lite mer lättillgängligt. Man kan ju tänka sig, nu måste jag nästan hitta fram den långa definitionen, jag kan den inte utan till än. Man kan ju tänka sig också att det kan finnas en definition i flera skalor. Vi kan ha den här definitionen kan finnas kvar, men man kanske ska ha en jättekort version. Hur kokar man ner den här till en kort mening, några få ord om vad kulturarvet står för? Sen kan det finnas den här mer beskrivande, heltäckande definitionen. Medan du funderar kan jag komma in. Jag tänker tillbaka till Ida igen. Men allting kanske inte går att göra så där enkelt eller snärtigt. Så där bara att alla direkt greppar exakt vad det är och tycker precis samma sak. Det kanske finns någonting spännande och utmanande i komplexiteten också. Att det är ett begrepp som vi för ett ständigt samtal kring. Och som ingen äger fullt ut. Riksantikvarieämbetet äger inte det här begreppet. Mm.
vi äger det tillsammans och det blir vad vi gör det till. Och det är lite poängen med kulturarvet också, att det formas ju en ständig förhandling i samhället av vad som är vad vi tillsammans anser är viktigt eller mindre viktigt. Vad vi väljer in och vad vi väljer bort. Så att, jag ska nog vara lite försiktig där med att försöka hitta en sorts specifik definition som vi sen ska sälja in till allihopa. Jag tror inte att det kommer att funka om jag ska vara ärlig. Ja, det där, om jag får hoppa in där, det får man ju ta ett beslut om hur man vill ha det. Och jag tror man ska inte... Det finns ofta en rädsla för att förenkla. Framförallt när det gäller också hållbarhetsfrågor som ju också är väldigt komplexa. Många av de företag jag jobbar med har väldigt svårt att prata om hållbarhet, för man vågar inte säga någonting av rädsla för att bli anklagad av att inte ha täckt in precis allting. Där försöker vi ofta pusha på för att våga förenkla lite grann, för att våga göra det kort, kärnfullt, koncist. Om man då också har det liksom underbyggande större som ligger där under. Man kan inte bara ha en jättekort och enkel, kanske snärtig definition. Den måste också leva tillsammans med den bredare diskussionen, den kanske längre definitionen som redan finns. Men det kan finnas en poäng i att ha kanske en hierarki av olika definitioner som säger samma sak men på lite olika nivåer. Jag tänker... Publiken har reagerat här på tal om det här med komplexitet. Och vi har fått in en fråga som reflekterar lite runt det. Blir världen verkligen mer komplex? Eller är det vår möjlighet att ta del av komplexiteten genom nya kommunikationsverktyg som gör att vi upplever den som mer komplex? Jag tänker det får vara den sista frågan. Varsågoda. Vem ska svara? Jag tänker Jenny får svara. Jag står mest och funderar och nickar och håller med att så kan det nog vara. Men frågan är, spelar det egentligen någon roll om det är att den blir mer komplext eller att vi kan ta till oss komplexiteten? Tittar man på vår upplevelse av verkligheten och har den som utgångspunkt, så blir ju den densamma oavsett vilket det är egentligen. Vi har fler saker att hålla i huvudet någonstans. Vi har fler saker att hantera. Och jag tror att det ligger en sanning i att världen har ju alltid varit komplex, men vi har inte sett allt som har skett överallt. Så absolut, det är nog så att det snarare är våra möjligheter att ta del av verkligheten kanske. Men vår upplevelse i det tror jag ändå blir densamma. Tack så hemskt mycket Jenny, Lars och Jörgen och Evelina såklart. Det är dags för en bensträckare och lite något att äta också igen. Och det är en halvtimme och vi hinner gå på toaletten och prata med varandra. Så ses igen här 9:15 och välkomna igen. Hej! Tack. Tack så mycket.